Hej allesammans och välkomna till en ny adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna en så jävla rolig kalender. Det här är nämligen Lykos dyrgrip 24K. Och den här har varit en av de bästa kalendrarna i flera år. Jag tror att vi är uppe i typ år 3 som den har varit bland de bästa. Och den här säljer på riktigt slut samma typ timme som den släpps. Och den här är så fin i år. Jag har precis öppnat Lykos lite billigare då, Miforia. Så den finns ju också här på YouTube. Och den kostar 1400 typ. Den här kostar betydligt mer. Om inte jag missminner mig så kostar den här typ 2 och 4 kanske. Men jag lämnar länken här nedanför. Den släpps inte förrän den 25 september. Jag har fått den här av Lyko så att jag kan jobba i lugn och ro. Och jag har också fått en extra som jag kan tävla ut till er. Så vill ni ha chansen att vinna den här, då finns det hur ni kan vinna i min beskrivning. Och man tävlar väldigt väldigt enkelt i mitt kommentarsfält. Och jag vill bara säga det att den här brukar vara så otroligt eftertraktad. Så jag är så taggad på att öppna den här. Missa inte att gå in och kolla på Miforia också. Den är definitivt värd en liten kik. Och jag är så taggad på den här. Necessären är helt otrolig. Miforian var ljuslila och den här är grön. Snälla, det är mina två favoritfärger. Jag orkar inte. Och i den här lilla necessären då, så finns det en liten pung här. Och så finns det massa pungar här då som vi ska öppna tillsammans alldeles strax. Annars är det ett djupt hål och den här blir ju som sagt perfekt att ha med, du vet, när ni ska resa. Åh, min lilla vovve låter, han bara, ska vi aldrig gå och sova? Det kommer få plats, du vet, med värmetänger, hårborstar, shampoo, balsam, allt du vet, underkläder när ni ska resa någonstans. Och de här blir definitivt att stanna hemma hos mig. Jag är så taggad. Okej, är ni redo då för 24K-kalendern ifrån Lyko? I sure am. Det är ju då såna här små pungeluringar. Här har vi 3:an. 8:an, det var inte alls logiskt. 7, och nej. Den här var lite mer jumbo jumbo. Jag hade ändå ganska tur. 4, 6. Jag hade ganska tur med första öppningen. Men här verkar de ha åkt runt lite mer. Och jag vill bara säga det, att det finns ju ingenting som irriterar er så mycket som när Maggisen har svårt att hitta pungarna, så att säga. Oj då, fel håll. Vi ska se här om vi kan hitta lucka nummer 1 ens. 17, man bara, där är vi inte nu, hörru. Och nummer 1, yes, okej. Vi börjar med lucka nummer 1, så får det vara kaos utifrån det. Jag hoppas att ni är taggade, för det här är en av de kalendrarna som jag personligen, och som ni tjatar mest om, och som jag personligen ser väldigt mycket fram emot. Väldigt fin grön på de här små påsen också. Vad börjar vi med? Oj, var det något mer? Nej, det bara lät konstigt. Vi börjar med Rudolf Care, som är ett hudvårdsmärke då. Det här är deras Time to Glow Peeling Mask. Det här är en organic brand som är lite så här fokuserad på luxury. Så det är definitivt det dyrare spektrat, men det är ecocert. Och det här är en AOA-treatment som jag vet är ganska... Det är bra knall på den här, så att säga. Vill ni exfoliera ordentligt så kan ni definitivt göra det med den här lilla busen. Det lättaste är, tror jag, att använda den som en mask. Du vet, man applicerar den, har på den 10 minuter, tvättar av eller torkar av. Har testat lite ifrån märket, inte svin mycket. Men vi börjar starkt med en peeling ifrån Rudolf Care 2. Jag har hittat 2:an. Jag tror att liksom översta laget har lagt sig lite på sidan i frakten. Vi hoppar över till Clinique och det är... en kultfavorit. Det här är Clinique's High Impact Mascara. Och har ni som sagt hängt med här i några år och tittat på alla dessa hundratals kalendrar, så vet ni att High Impact Mascara är den mascaran som vi har sett i flesta adventskalenderluckor någonsin när det kommer till mascaror. Men det brukar vara ministorleken, och det här är faktiskt den stora. Jättefin. Den här är i färgen svart, antar jag. Jajamän, vi har fått den i svart. Det är en jättetrevlig mascara. Den har funnits väldigt länge och det är en bästsäljare, vet jag. Eller i alla fall varit på typ så, ni vet, alla vanliga e-handlare eller skönhetsvaruhus, så att säga. Väldigt rolig fullstorlek på mascara. För att jag vet att ni är jättemånga som kommer att tycka väldigt mycket om den. Jag har hittat 3:an också. Det flyter på bra. Då ska jag se. Vi har fått parfym. Oj. Vi har fått fransk parfym. France! Ifrån inget mindre än lyxmärket Sicily, så har vi fått deras 15, är det 15 ml här eller? Nej, helvete heller. Det är 6,5 ml av deras väldigt franska namn, som jag inte vill uttala, men jag antar att jag måste. Jag säger det på magiska. Nej. Det är någonting La Nuit, så det är ju en
sexig liten nattdoft. Och jag vill bara säga det, parfymer sparas. Jag älskar parfymer, jag har hundratals. Och de sparas, så därför kan vi spraya med dem. Annars vet ni att jag försöker att inte öppna. Oh, den här var tantig dra och pipsvänge. Woo! Det var väldigt mycket fransk dam med den här. Men jag sparar alla parfymer för jag älskar det. Oh. Och jag kan inte beskriva den här mer än att det är väldigt mycket fransk dam. Ganska stark, mycket blomma, mycket fransk dam. Men kanske, vi låter den lägga sig ner. Jag behöver inte lägga in den i kartongen, men jag sparar i alla fall alltid parfymerna om det är så att jag inte har dem. Resten av grejerna från kalendrarna skänks ju i regel. Okej, lucka nummer 4. Det är 2 saker här i. Jag älskar när det är 2 stycken saker i luckor. Nu är vi på fancy pants spåret. Det här är från Elixir Cosmeceuticals och det här är deras face foam. Face foam och face formula niacinamid 4%. Och det här är ju, Elixir Cosmeceuticals är ju kända för sina niacinamidprodukter. Jag skulle våga påstå att de är bäst i världen på just niacinamid. Om ni har en hud som verkligen har ett stort behov av niacinamid, eller ni känner att ni får fina resultat av ingrediensen niacinamid, så ska ni definitivt kika in Elixir Cosmeceuticals. De har superfina produkter. Faceformen är nice, niacinamidkrämen är nice. Det här är bra storlekar, det är 30 ml, så det här är tekniskt sett en fullstorlek. Och 50 ml av faceformen, så det är inga supermini sizes direkt, utan det här är stabila rese sizes. Fullstorlek, 30 ml på ansiktskräm, det räknar vi som en fullstorlek. Ska jag säga det en gång till? Fullstorlek. Här är 5:an och 6:an. Vi går över till nummer 5, hörni. Oj. Fullstorlek. Ifrån Gilda Liljeblad så har vi fått deras Activating AHA-serum. Helskotta vad Lyko vill att vi ska exfoliera i år. Jag vill bara säga det att det har varit exfoliering efter exfoliering och så lite mer exfoliering. Och här dundrar vi på med andra exfolieringen efter lucka nummer 5. Det här är återigen ett AHA-serum som är då glycolic acid eller så. Som det står så här, fungerar särskilt bra på fet och aknebenägen hud. Jobbar för att lösa igentäppta porer, reducera talgproduktionen, alltså olja. Samt minska bakteriefloran, som du får mycket typ så orenheter i ansiktet. Eller inflammationer. Jag är helt övertygad om att den här är jättetrevlig. Jag bara trodde och kanske önskade lite ärligt talat att vi hade gått ifrån den här väldigt hårda exfolieringen. Att vi hade lämnat det lite bakom oss, för att vi är i en period där väldigt många har skadade hudbarriärer. Många gånger utan att veta det. På grund av att vi överexfolierar. Och jag använder absolut syror i min rutin, och det tycker jag att väldigt många ska göra också. Men det gäller att använda exfolierande produkter väldigt seriöst och ta det på allvar. För att till exempel AHA-syror gör ju saker mer, eller huden mer solkänslig. Du kan öka, du vet, pigmenteringar och typ så. Men jättekul produkt, jag bara vill att ni ska vara försiktig. Det är därför jag läxar upp er. Och nej, nu var det här igen. Det här är ju 9 och det här är en 6. Den andra var inte lika solklar, så nu tar jag 6. Är det här All I Am Beauty? Jag älskar ju att gissa. Det är All I Am Beauty. All I Am Beauty är ett svenskt hudvårdsmärke, ett influencermärke. Och jag gillar deras sminkprodukter jättemycket. Jag har inte testat så mycket av hudvården. Det här är deras eye cream. Och den är anti-aging, vitamin E-ig, reduces puffiness. Säkert jättetrevlig och också en fullstorlek. All I Am som ett märke generellt tycker jag väldigt mycket om, så det är spännande. Hittills så är det här definitivt en hudvårds lover kind of calendar. Väldigt kul med en ögonkräm. Speciellt en väldigt vårdande sådan. Vi har ju hittat 8 då. Jag ska se här. 12, 15, vad är du då? 12 var du. 9 var du, den ska vi snart ha. 7. Vad menar, är du 7? Oj vad vi sitter ihopknöklade. Vi ska se vad det är i lucka nummer 7. I alla fall något tungt. Oj. Ifrån, oj, säger man system eller? System Professional. Det här är hela typ, vad heter det, Vellas Professional Line tror jag. Jag tror att det är Vella. Jo men det är Vella. Det är deras Hydrate Quenching Mist Spray. Det är en 5 second hydro finish. Jag vet inte, det var väldigt, jag vet inte vad detta är. Jag vet inte vad man ska göra. Det är inte ofta jag liksom tappar ordet helt. Men jag gissar att det är någon typ av leave-in spray av något slag.
Luktar jättegott. Inte för starkt, inte för mycket. High five sicken hydro finish. Den här måste jag. Quenching mist. Det är väldigt oklart. Det är många frågetecken. Jag ska ställa den lite åt sidan sen och ta reda själv på vad det faktiskt är vi har att jobba med. Lucka nummer 8. Det är många stora tunga pungar i den här. Och det ser vi ju alltid fram emot. Åh. Okej. Ifrån Ceremonia som har blivit otroligt populärt på senaste. Så har vi fått en Curl Activator. Det här är ett Vitalizing Super Serum. Det är man helt enkelt, det är alltså hår vi pratar. Applicera på fuktigt hår. Starta med mid-length to ends, alltså slutet av håret. Do not rinse. Så man ska helt enkelt, jag gissar att man ska typ trycka in det här i håret för att framhäva lockar. Och det är ju, jag har ju inte lockigt hår. Lite självfall liksom, men ingenting mer. Luktar sjukt gott. Jag har en väninna på plats, även kallad min manager Matilda. Och hon har ju då lockar deluxe. Hon kanske skulle tycka att den här var nice. Det står i alla fall att det är castor oil och murrumurru butter i Curl Activator. Jag kanske återkommer. 9 var vi på nu, va? Det här är lite. Är det smink då? Nej. Det är bara något litet. Är det bara jag som jämt är så här? Kan vi inte få lite mer smink? Jag vet inte om jag bara blivit som med orden. Åh. Här är ju fancy pants. Jag vet inte om jag blivit så med åren att det är typ så här. Det är så mycket kräm bara. Men det är ju en väldigt rolig mix hittills. Nu kom igen nu bara med sminket. Det här är Dr. Barbara Sturm. Deras enzymcleanser. Och det här är ett sånt här som vi har pratat om vid tidigare tillfällen i några kalendrar. Kanske i förra, ärligt talat. Alltså i Lyko-kalendern. Men det här är ett sånt här pulver. Man lägger ut i handen. Tar lite vatten, alltså några droppar. Och gör det till en kräm. Och den krämen exfolierar du sedan ansiktet med. Enzymerna liksom, jag vet inte om de bryter ner hudcellen och sånt. Men de liksom lossar dem i alla fall från huden så att du kan få bort exfolieringen. Och en enzymcleansers är oftast väldigt mycket snällare kanske än en renodlad syra liksom. Och det här är ju då som sagt från Dr. Barbara Sturm som är en sån här, du vet så, Kim Kardashian använder det. Jag vet inte om just hon använder det, men den typen av så här lyxmärke liksom. Oj, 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 vad var vi på? 9. 10. Ska vi öppna nu? Jag måste ta en klunk innan jag visar vad 10 är. Oj vad jag glupskade på dem. Oj oj oj. Nu blir jag glad. Nu blir det LO Cosmetics. Det här är LO Cosmetics Shimmer Saga. Och det här är inte bara en av universums finaste ögonskuggor. Utan det är också en av LO Cosmetics bästa produkter. Förutom min egen kollektion då, om man får say so myself. Men det här är i alla fall Shimmer Saga. Och den här är alltså en multichrome 4 skuggor. Den här kommer ni att älska. Och då menar jag älska vid jul och nyår och glöggmyset och till skolan och till jobbet. Nej men den här går alltid för sig. Otrolig produkt att ha i en adventskalender. Här har vi sminket hörni. Och vi har inte en dålig jävla produkt heller. Vi har något av det finaste vi har. Lucka nummer 11. Vad är det? Det är något på tub. Vi har, den här är ju väldigt populär. Det här är Joico, deras K-Bond 20. Det är deras, du vet, mask till håret som också ska reparera och stärka håret. Jättepopulär. Generellt så är inte mitt hår, har inte kommit överens skitbra med Joico. Men allt gör inte det, det är liksom vad det är. Men det är så många som tycker om de här och jag har verkligen hört så bra saker. Jag skulle kunna tänka mig att testa hårmasken tillsammans med annat typ schampo, balsam och så. För jag har upplevt att det framförallt är balsamen som inte funkar för mig med Joico. Och det funkar inte för mina, alltså jag vet att man inte har balsam i hårbotten. Men jag märker verkligen skillnad om jag använder dem i håret eller inte. Det är som att det liksom, jag vet, kliar upp där och det kliar så mycket och så. Men jättekul och också en fullstorlek. Och Joico är ju ett märke som jättemånga av er kommer att älska. Så det är ju roligt. Som sagt, jag kan inte alltid vara stockmocken. Nej så säger man inte. Mätstocken. Om vad som är bra eller inte. Lucka nummer 12. Lancôme.
En baby har vi fått ifrån Lancôme. Det är deras Renergy. Det är alltså deras peptidserie. Otroligt dyr liten manik. Jag har fullstorlekarna utav det här och serumet hemma. Och jag tänkte att jag ska göra ett längre test. Det blir kanske nu i höst. Jag sa det i somras när jag pratade om dem, att det blir nog i... Gud vad rädd jag blev, det var min hund som lekte på soffan bakom mig. Men jag bara, åh. Men jag tänkte att jag ska testa de här och ge en fullvärdig recension. Men det är så många som säger att de är värd prislappen. Men jag kan inte säga helt säkert. 12, 13, de ligger i alla fall något sån här i ordning. Det här är en mascara till. Jag vet inte om jag vill ha två fullstorleka mascaror. Jag ska bara få ut den här från, det kanske inte är en mascara. Jo, det är, ah, okej, okay, det här var ju ändå roligt. Men det här är MAC Cosmetics, deras MAC Stack Mascara. Och det här är en av deras senaste mascaror. Kanske inte allra senast ut, men definitivt fortfarande ny. Ni känner kanske igen den. Och jag tycker att den här är bra. Jag gillar också applikatorn väldigt mycket. Jag gillade den mer när den var helt ny än när den hade torkat lite grann. En del mascara jag säger gillar mer när de har torkat lite grann. Men den här gillade jag definitivt mer vid applikation. Eller liksom när jag precis öppnade den första veckan eller så. Eller två eller jag vet inte. Jättekul. Lite boom tycker jag. Att vi har två fullstorlekar mascaror. När vi har så lite smink hittills. Alltså jag hade hellre sett kanske en fullstorlek. Jag vet inte. Lipgloss, kajal, flytande eyeliner. Men definitivt inte dåligt bara. Bara, jag är väldigt particular med mina adventskalendrar vid den här tiden. När man har öppnat så himla många som jag har gjort, då är det liksom riktigt svårt att imponera mig riktigt, riktigt mycket. Men jag gillar båda, det är fullstorlekar. Vi går alla igenom en hel del mascara som sminkar oss liksom. Lucka nummer 14. Hår. Oh, den här kommer många av er att tycka om. Det här är Kevin Murphys Young Again. Och det här är en olja till håret. Eller typ, eller kan man kalla, är det ren olja? Jo, men den heter treatment oil. Men den här är då en sån här som du, den är ganska tjock liksom. Ser ni det, att den är nästan lite geléig olja eller vad man ska säga. Den har du på håret innan styling, men efter att du har tvättat det. Så mellan tvätt och styling. Jättetrevlig, och hela Young Again-serien är väldigt trevlig. De här luktar ju också helt otroligt bra. Mm, de luktar så himla gott verkligen. Så det tycker jag, absolut godkänt. Jag vet bara inte, jag känner mig lite av en hater i år för att jag är så trött på kräm och hårvårdsprodukter. Och jag vet inte, det kan, jag kanske bara har en sån dag idag. Det är lite så, du vet, ja, man ska vara på bra humör när man öppnar dessa. Sen har vi en bebis ifrån Filorga. Det här är Filorgas NCEF Night Mask. En av deras mest populära serier. Väldigt trevligt. Det här är typ deras multi-corrector. Så den gör liksom så här massor av saker. Jag vet inte, jämnar ut hudtonen. Jobbar mot pigmenteringar. Men det är så här massa grejer liksom. Populär, bra, rimlig i en kalender. Men när en kalender kostar så här mycket som en kalender gör. Jag förväntar mig ändå. Vi har ändå tre... bebisar. Tekniskt sett är det här full minis, men den kommer ju två produkter en, så då är man förlåten. Vi har tre minisar på så här långt, det är ingen katastrof. Det är bara, kom igen, ge oss lite till. Man behöver liksom ta det tappet på något annat. Och det är jag faktiskt inte alls, jag tror att det är så att de rör ut det. Men 16, inte var jag, jo jag var på 15. När man pratar om att ta tappet. Ja, oh, jävlar. Yes. Det här är Anastasia Beverly Hills fullstorlek ögonskuggspalett. Det är deras nivå. Och den här är så fin, jag har den själv. Formulan är fin. Färgvalet är otroligt. Och det är faktiskt den fullstorleken från Anna fucking Stasia Beverly Hills alltså. Kolla på den. Den är så fin. Formulan är också helt otrolig. En av de bättre paletterna som Anastasia Beverly Hills har släppt på många år. Och jag tror att så många av er kommer att tänka, åh, den här! Och det är verkligen så kul med fullstorlek ögonskuggspalett. Och nu har vi fått två. Det är också i och för sig lite overkill att vi får två. Förstår du, vi har inte fått några direkt, du vet, läppprodukter eller läppstift. Eller, ja, det är ju läppprodukter om man heter. Jag vet inte, setting spray, jag vet inte vad som komma skall, men... Det här är jävligt trevligt vill jag säga. Men jag älskar ju också ögonsmink, och det vet ni ju om. Ah shit, pommes. Var du 16 eller? Vi hoppar till 17 i alla fall och hoppas att vi inte har missat någon. 17, vad är du där? Oh! Återigen en sminkprodukt. Det här är från RMS Beauty och en av deras mest hypade produkter. Nämligen deras eyelights. Det här är i färgen strobe för övrigt, eller? Jo, strobe. Och det är en så fin produkt. Det är en krämskugga som är så
svår att göra fel med. Jättefin, går att använda som en mjuk skugga eller en jätteintensiv skugga. Det kommer också med en sån här liten som ni för övrigt borde spara till alla era produkter, som är i de här, vad ska man säga, aluminiumtuberna. Man liksom sätter på den här, nu ska vi se här om jag är helt jävla dum i skallen. Jo, man sätter på den här liksom på och sen snurrar ni ner så att ni får ut varenda liten droppe. Och de här eyelightsen är otroliga, RMS bästa produkt. Och färgen strobe just tror jag verkligen är en färg. Jag hoppas att alla får samma färg, men det är verkligen en färg som jag tror att ni kommer älska. Okej, 18. Det går bra med att hitta luckorna, tycker jag. Vi har en fullstorlek ifrån inget mindre än Claire's, en K-beauty favorit. Det här är Claire's Freshly Juiced Vitamin C Charging Serum. Och det här är också en sån här dunder hybrid, gör massa saker. Jobbar framförallt på att jämna ut hudtonen, plumpa huden, lugna huden. Men det är en sån här riktig, du vet, man får lyster men inte för mycket lyster, den balanserar huden. Det är en sån riktig dunderprodukt som jag tror att jättemånga också. Bra val för en kalender liksom, för det här är en homerun för väldigt många. I like that. Det där måste ha varit 18 eller? Det här är 19. Än så länge verkar det som att vi är i fas. Här har vi två saker från Smashbox. Vi har för det första deras Be Legendary Line and Prime Lip Pencil. Alltså deras läpppennor, otrolig formula. Otrolig, vi har fått den i en jättefin färg. Lite lik den typen av färg som jag har på läpparna idag. Kanon! Och för över det så har vi fått, jag älskar att den är inplastad. Av den enkla anledningen att den kanske läcker annars. Nu ska vi se. Det här är Smashbox Halo Sheer Tuesday Color Tint. Och det här är en sån här multitint som både funkar då till läppar och till kinder. Jättefin formula. Älskar inte den billiga förpackningen, men den är onekligen smidig. Det är bara det att den känns inte så lyxig när den är en tub. Fullstorlek, båda sakerna. Älskar att det är från Smashbox. Det är två bra färger. Färgen i den här är för övrigt Mai Tai. Jag har den sedan tidigare. Jättefina produkter, kul att båda är i en lucka. Bara för att jag sa det, det är inget smink, så fick vi typ så tre skitbra sminkgrejer i rad typ. Man bara, jag ska äta upp min sock sen, morsan. Vad fan var du då? 19. 20. Parfym. Vi har fått My Way från Giorgio Armani. En av mina tidigare, innan jag blev riktigt nördig. Jag vill bara säga att Sisley parfymen luktar så riktig fransk tant alltså. My Way har varit en dunderfavvis hos mig. Det är den perfekta blomdoften, ganska söt blomdoft. Helt fantastisk doft och har som sagt varit en av mina favoriter tidigare. Nu har jag liksom breddat mitt parfymande så himla mycket. Men deras senaste, de släppte My Way Nektar. Den är otrolig. Men jättekul med en till parfym tycker jag. Makes me very happy. Nu är vi på 21. Och nej, jo, det stämmer. Jag har fan gjort rätt, hörni. Jag är så imponerad av mig själv. Ta en liten drink på det. Det är ju svettigt för de här lamporna. Jag ber om ursäkt för svettdropparna i pannan. Åh nej, de här trodde jag att vi skulle slippa för resten av livet. Jag är så ledsen, gud jag. Det finns en del märken som jag fan trashar så jävla mycket varje år. Men de här jävla ampullerna från Babour. Det här är i alla fall 7 stycken ampuller. Förr brukade vi få 3. Det här är i alla fall en hel behandling. Och det här är Babours Active Night. Och det här är en sån här som ska, du vet, återfukta lugna. Man ska vakna med så prinsesshy liksom. Och de är säkert skitbra, jag bara... Fattar ni hur många såna här Babour-ampuller jag har öppnat genom åren, du vet, det är min tredje mest öppnade lucka någonsin typ. Helt okej, okay. Har man aldrig testat innan så kommer man tycka att det är kul, men personligen, I don't bother anymore. Är det här 24? Vi är på 22. Ooh, från Tromborg som är ett danskt, väldigt lyxigt märke. Jag visste inte att Lyko hade dem. Det är deras handcream och det är deras deluxe herbal. Så den lär ju lukta... Åh, den luktar så mycket citrus. Okej, det luktar jättegott. Jag älskar ju handkrämer så den kommer jag definitivt att spara. Jätteroligt, kul från Tromborg också. Vi har 23 och 24. Verso!
älskar att få Verso. Och vi har fått den i full storlek. Vi har fått Versos Super Eye Serum med retinol 8. Verso är ett lyxmärke härifrån Sverige som gör otroliga produkter till ett helt, alltså de är så effektiva och bra. Och det här är då deras retinol ögonserum. Otroligt populär, det är 15 ml och det är en full storlek i ögonserum. Och den är verkligen så otroligt bra, jag gillar verkligen Versos produkter. Jag har inte testat deras retinol till ansikte, men jag har testat ögonserumet och den är supertrevlig. Flera förpackningar faktiskt. Okej, nu är sista luckan. Kommer jag vara en riktigt jävla bra lucka. Kan aldrig företagen förstå att lucka nummer 24, det borde vara den här, ska vara den bästa luckan. Så jag har så jävla höga förväntningar. Förväntningarna är mätta. Okej. Ifrån Mantle så har vi fått en full stor lek med The Miracle Mask. Och jag har ju jobbat jättemycket med Mantle, nu är det ett litet tag sedan, men jag har ändå gjort det. Och Miracle Masken är en av de produkterna som jag fick testa så här innan de släppte. Vi gjorde ett samarbete när de släpptes och så. Och jag absolut älskar den här. Det här är också en exfolierande produkt. Det var det här jag pratade med, att det är lite mycket exfolieringar. Men den lämnar, det här är en sån Cinderella mask. En askunge mask som bara har på den, ta av den och liksom bara se bättre ut. Huden är, mår bättre, ser bättre ut. Den är plumpad, den är återfuktad, den är exfolierad. Och den är helt otrolig. Alltså jag älskar denna. Och det här tycker jag är en av Mantles bästa produkter. Speciellt de senaste liksom så här släppen från typ så 1 eller 2 år tillbaka. Helt otrolig produkt som jag är så glad att ni har fått i den här kalendern. Och med det sagt så har vi öppnat 24K adventskalendern ifrån Lyko. Vad tycker vi? Jag tycker att det är bra, det shipade upp riktigt fint i slutet. Alltså bara Smashbox-luckan, Anastasia, LH, RMS. Den här curl-serumet är jag väldigt sugen på att se hur de känns. Joico, Claire's, alltså mascarorna är trevliga. Roliga parfymgrejer, alltså det här är riktigt, riktigt bra för att vara Lyko. Eller för att vara Lyko. Det här är riktigt bra av Lyko. Men för att vara Lyko, de har satt ribban så fruktansvärt högt de tidigare åren att det typ är svårt att, du vet, så här, att inte bli besviken. Jag är inte alls besviken, jag tycker att det här är en jättefin kalender som jättemånga av ni kommer slåss om den här. Och jag vill verkligen säga det, att var beredda. Klicka på reklamlänken 10 minuter innan den släpps och sitta och uppdatera sidan. För den kommer att sälja slut snabbare än smör under smörkrisen. Och jag vill bara säga det, att det är en fin kalender. Men när man har släppt så sjukt fina kalendrar som Lyko har gjort i de åren, så är det fan svårt att bli imponerad. Med det sagt så tycker jag jäkligt mycket om den. Och den här kalendern tycker jag personligen är den finaste typ som de har haft. Så att den är så sjukt smidig. Och jag gillar ju verkligen necessärerna. Man får så mycket användning av det. Och jag har inga så här stora. Det blir asnice, du vet, när man ska ha med värmeverktyg och hela grejen. Så definitivt en plus på Lyko 24K kalender. Tack Lyko för att jag fick den utav er. Och tack Lyko för att jag får tävla ut en till en utav er. Glöm inte bort att kika ner i beskrivningen och tävla om den här kalendern. Det är väldigt, väldigt simpelt i mitt kommentarsfält. Det går typ inte att göra fel. Jag hoppas att ni tävlar på, det betyder jättemycket för mig. Och kom ihåg att allt ert engagemang, tummar upp, kommentarer, delning av videor, titta på videorna i spellistor, alla sådana saker betyder jättemycket för mig och gör att vi kan fortsätta hålla på så här ett bra tag till. Jag hoppas att ni gillar kalendersäsongen hittills. Och sen så syns vi helt enkelt igen i min nästa adventskalendervideo. Vi hörs, hejdå!